Man tar ju udden av lite av känslan och lite av den här mystiken när vardagsföremål, sjömännens prylar, när det är borta. Nej, det är tråkigt. Det är de specifika föremålen som kanske kan berätta ännu mer om livet ombord har ju liksom försvunnit ur sin kontext. Vi är på Kustbevakningens båt utanför Gotland. Och under oss på 28 meters djup ligger vraket efter ångfartyget Castlewood. Castlewood sjönk här i november 1879 i en snöstorm. Äldre vrak skyddas av kulturmiljölagen. Trots det utsätts många av dem för plundring. Vraket efter Castlewood hittades i slutet av 1980-talet och har sedan upptäckten varit utsatt för omfattande plundring. Då när det hittades så är uppgiften då var att det var fullt med grejer, ventiler, rattar och fartygstelegrafer och att det var helt, eller väldigt intakt. Nu har det kollapsat och tyvärr ser vi faktiskt inte ett föremål i princip. Så de har försvunnit. Även nyupptäckta vrak utsätts för plundring. Åsmundvraket i Stockholms skärgård upptäcktes för ett par år sedan. Och trots att positionen är hemlig har plundrare redan hittat hit. I juni 2019 gör marinarkeologerna vid vrak, Museum of Wrecks, en ledsam upptäckt. Tyvärr har det varit besök på den här då. Vilket är väldigt synd. Det märkte vi under första dyket. Det saknas saker som vi såg på förra året när vi dök då. Som en 3-fotsgryta och man har varit och rotat och grävt där. Det är man blir förbannad när man ser sånt. Dels är det ju tråkigt att man förlorar själva dykupplevelsen. Att det förtar ju lite av spänningen och den här frusna tidsögonblicket. Sen förlorar man ju en massa information om själva vraket också. Vilken tid, vilken last, var det var på väg och så vidare. Vraken är viktiga pusselbitar för att förstå vår historia. Och Castlewood och Åsmundvraket är bara droppar i havet. Problemet är mycket större. Nu har ett samarbete mellan olika aktörer inletts för att skydda vraken i Östersjön. Samarbetet ger resultat. När marinarkeologerna återvände till Åsmundvraket ett år senare så har plundrarna hållit sig borta. Flera av vraken i Dalarområdet och inklusive Åsmundvraket där vi är nu, det har ju blivit utsatta för plundring de sista 1-2 åren. Faktiskt så det känns som att det har eskalerat. Men vi hade en workshop då med flera olika intressenter, bland annat Sjöpolisen, Kustbevakningen, Riksantikvarieämbetet med flera. Och vi tror att det här börjar ge liksom resultat nu. Samarbetet börjar funka lite. Och idag när vi var här och dök så såg vi ju Kustbevakningsplan som flög över ett par gånger här och kollade in vad vi var för några. Nu har vi väldigt bra kontakt med Kustbevakningen som faktiskt har lagt in den här positionen. Då. Bara de känner till det så de kan titta med sitt spaningsflyg varje dag. Deras båtar har den här positionen också och hålla ett extra öga. Men ju mer vi dokumenterar, ju mer vi vet så har vi en uppfattning om att det blir svårare att plundra då när man vet vad som finns. Så vi hoppas ju på att det är en metod också för att skydda de här vraken på ett bättre sätt. Och sen får vi se lite grann vad som händer med om det här hamnar i en dykpark eller vad det nu kan göra. Okej, kan köra.